Gör ni. Välkomna hit. Först ut i Almedalen, inte kanske hela Almedalen, men dock ett av de viktigaste husen här, Öresundshuset. Välkomna hit. Härligt att vara här. Det första seminariet vi ska hugga in i idag handlar om koncentrerad vård. Ger det bättre kvalitet och i så fall hur? Vi vet att det träder kraft en lag idag. Att från att 0,1% av all sjukhusvård i landet har berörts så kommer 5% beröras. Och bara på ett par år så ska flera områden koncentreras till färre antal sjukhus i landet kring specialvård. Och detta ska vi diskutera här idag. Vi ska diskutera det i tre olika delar. Vi ska diskutera lite kring vad är egentligen koncentrerad vård. Vi hoppas inte det är okoncentrerad. Är det motsatsen då? Eller vad är det? Och ger det då bättre kvalitet? Och i frågan från det, vad är konsekvenserna och riskerna med den lag som träder i kraft och det vi faktiskt ska göra på ganska kort tid? Och slutligen, nu har vi en lag som ser ut som den gör. Den träder i kraft idag. Hur gör vi? Hur går vi vidare? Och till hjälp för att diskutera detta så har vi en fantastiskt sammansatt styrelse. Ja, den blir min styrelse så nu när vi ska diskutera detta. Men en panel. Så välkommen upp, representanter för professionen har vi här. Heidi Stensmyren, ordförande i Läkarförbundet. Välkommen upp. Tack. Sineva Ribeiro, ordförande i Vårdförbundet. Tack. Välkommen. Och som representant för patienterna, Peter Nordqvist, generalsekreterare i Hjärtebarnsfonden. Och som representant för politiken och som ska övertyga oss väljare om hur vi ska gå vidare här är Anna-Lena Hogerud, regionråd för Socialdemokraterna och Region Skåne. Och Carl-Johan Sonesson, regionråd Moderaterna i Region Skåne. Välkomna upp. Och innan vi debatterar detta så ska jag bara säga att vi här i Öresundshuset så spelas allting in. Det livestreamas och fotograferas här. Så vi är medvetna om det. Så om ni absolut inte vill synas eller höras på film så ställ inga frågor. Kan man säga. Då kanske man ska vara tyst. Ja, då får ni. Så tänk på det här. Du kommer synas ändå. Vad ni säger. Och lite som en ciceron och utifrån ett forskningsperspektiv så har vi också med oss Louise Bringselius, forskningsledare och tidigare del av Tillitsdelegationen. Hon är med på film, förinspelad film och intervjuar där. Och vi ska bara få en kort presentation av Louise här på film. Louise Bringselius, jag är docent i organisation och ledning vid Lunds universitet. Och jag är också strategisk rådgivare i Region Skåne. Och fram till nyligen har jag dessutom jobbat som forskningsledare i den statliga utredningen Tillitsdelegationen i deras uppdrag mot vård, skola och omsorg. Och Louise kommer hjälpa mig lite grann att sätta ramarna inför respektive del. Som sagt, vi kommer dela in det här i tre delar. Vi hade en rubrik här innan som jag nämnde. Koncentrerad vård ger bättre kvalitet, men hur? Man kan ju undra då, men om vi inte vet huret, hur vet vi då att just koncentrerad vård ger bättre kvalitet? Så min första fråga till panelen är det så, vet vi det, att just lösningen är en koncentrerad vård eller centraliserad vård som ofta är det man benämner koncentrerad med? Att det verkligen ger bättre kvalitet och vad är alternativen? Vad är de olika delarna? För att sätta ramarna så ska vi höra på Louise igen. Kort, vad hennes bild är av detta? Film. Så när det gäller koncentration av olika slag, kan du som forskare se mönster i de här processerna? Ja, men det tycker jag. Jag kan se att man ofta återkommer till idén om stordrift och centralisering oavsett vilken typ av verksamhet det är när man talar om styrning och organisering. Och det är ju bekvämt när man sitter i den styrandes roll, för då vill man ju ha kontroll och känslan av kontroll över verksamheten och driver också gärna fram standardisering. Men jag menar att här måste man tänka efter lite grann, för att vi vet att i kunskapsintensiv verksamhet så är det sällan stordrift och centralisering
som leder till de bästa prestationerna, utan då behöver man arbeta med människors motivation, arbetsglädje, kunskapsmiljön, lärandemiljön. De faktorerna ute i verksamheten kan vara betydligt mer avgörande än volymen på de fall du behandlar, de kunder du bemöter och hanterar och så vidare. Så att här finns det en låsning som det är ute i verksamheter och i samhället som är svårt att ta sig ur, men där vi behöver tänka lite annorlunda och förstå att kunskapsintensiv och komplex verksamhet som just den högspecialiserade sjukvården är, behöver andra typer av lösningar och mer handlingsutrymme, mer utrymme för flexibla lösningar och anpassning till kunden, till patienten, till den man finns till för. Tack så mycket. Undrar om hon hör mig. Men det här är ju intressant. Om man funderar lite på frågeställningen och innan vi ger oss in i de facto hur vi nu gör detta för att liksom, minska eventuella risker, så vill jag höra lite först från politiken vad ni ser på att centralisering på något sätt och i det här fallet och koncentrering, att det är just lösningen. Vet vi att det är det, eller hur ser ni på den här frågan om vi börjar i den änden? Ska jag börja? Damerna först. Ja, tack. Men jag tycker att det är lite svårt att säga att det finns ett svar egentligen. Jag skulle säga att det beror ganska mycket på vad det är man gör. Vi har ju jobbat länge med koncentration och nivåstrukturering i södra regionvårdsnämnden, som då är Skåne, Blekinge, halva Halland och Kronobergs län, där vi samarbetar på flera olika områden och då gör en del saker då, till exempel på universitetssjukhuset i Lund eller Malmö. Det vi ser är ju att vissa saker är komplicerade, de kanske man behöver göra många gånger. Nu förenklar jag det lite, men det får bli så. Och andra saker som man kanske behöver göra lite oftare, ja, de kanske man ska göra på fler ställen. Det vi också ser är ju i och för sig att man får ju vara ganska försiktig när man liksom koncentrera någonting. För man måste ju också fundera på vad har jag kvar då på länssjukhuset, eller vad, i vårt fall i Skåne bara, där vi har 9 olika sjukhus. Vad blir kvar om vi flyttar verksamhet och hur påverkar det andra? Hur har man dialogen med professionen och förankringen? Så att man kan liksom inte bara... Det blir bättre bara för att vi är många. Så enkelt är det. Bara fråga in i detta, för att koncentrering kan ju väl ske, måste det ske geografiskt? Är ju egentligen då, och det kanske Carl-Johan, om du vill komma in på det, för den är ju, vi hamnar lite lätt i det. Ja, och då geografiskt så flyttar vi. Nej, och vi står ju på tröskeln inför en digital utveckling som är enorm. Som vi vet, kan ju inte riktigt se vad innebär den för framtiden. Vi vet att det kommer artificiell intelligens som vi kommer att hjälpa av när det gäller kanske att sätta diagnoser. Allmänläkarna kanske, deras roll kommer att bli delvis annorlunda. Man har stöd av liksom en dator som faktiskt kan sätta en diagnos som är kanske lika träffsäker och kanske till och med mer träffsäker än läkaren. Vad blir då den läkarens roll och så vidare? Det är bara ett exempel. Vi har titthålskirurgi. Man kan sitta på ett ställe i Australien och tolka röntgenbilder i Sverige och så vidare. Så att vi tänker ju gärna liksom utifrån våra hus som vi har idag. Och det är väl också bra att ha det med sig när vi pratar om att man ska koncentrera sjukvård till färre ställen. Att det är inte säkert att vården behöver se exakt likadan ut idag som imorgon. Men det är ju helt klart så som Anna-Lena säger, att det är väl viktigt ändå att inom ramen för hur det ser ut idag, att vi också vågar ta vissa beslut om att koncentrera viss typ av sjukvård till lite färre punkter. Men det betyder inte att vi ska göra det med all vård. För gör vi det med all vård så dränerar vi också vissa sjukhus fullständigt, som inte då kan upprätthålla någon form av nära vård eller akutsjukvård. Så man måste ju ha balans i det och utvärdera och följa upp och göra det liksom sakta men säkert.
Vi kommer återkomma till just riskerna och konsekvenserna av det här, för det där finns ju många, men man måste ändå säga att här kommer ni från två olika partier och att ni är relativt överens om den här frågan, och det ser man ju liksom över alla, det kommer vi nog höra från alla här. De som då har drivit denna är tyvärr inte här nu som man hade önskat, och det tänker jag att vi ska ta med oss härifrån och se hur kan vi liksom, de som har varit med och skrivit detta, hur kan vi påverka där. Men det är ju intressant att denna frågan är ju inte så enkel att det delar upp oss på det. Ska jag också säga, så vi har liksom inte en liksom, vi kan debatt. Inte skjuta på någon just här idag. Det är lite synd, för vi gillar ju annars att debattera som politiker. Men, nu, men detta vi kan debattera, men då blir vi konstruktiva här, tänker jag. Jag lämnar över här till professionen, hur, liksom, tillbaka till frågan kring, liksom, ställer vi frågan lite fel innan vi ens har kommit vidare? Precis. Det är väldigt lätt att blanda ihop begreppen här. Som Louise sa, så handlar det inte om stordrift. För vi vet av utvärderingar som har gjort sedan lång tid tillbaka att stordrift i sig har inga fördelar. Däremot så är det viss koncentration. Men det som den här utredningen borde ha haft med, det är självklart den 95% med övriga då, som inte ska koncentreras, som man pratar om. Det måste hänga med. Vi måste ha med rehabilitering när vi pratar om det. För det omedelbara frågan som uppstår ute i verksamheten är, okej, vi skickar iväg någon på en operation, den kommer vi att få tillbaka kanske inom 36 timmar, och då ska vi kunna ha kompetens att hantera komplikationer och följa upp och rehabilitera. Det vill säga att i den här utredningen så saknas några moment, ett helhetstänk, och det vet också politiken. De kommer kanske få tillbaka patienten och ha fullt ansvar och ska stå till svars gentemot medborgarna för det. Vi måste säkerställa att basuppdraget och akutuppdraget följer med i de här beräkningarna och kalkylerna och planeringarna. Sen så behövs utbildningsuppdraget tas om hand samtidigt så här. Så det här är ett exempel där man har lösryckt en fråga. Sen då till frågan om koncentration, är det bra eller inte? Ja, vi vet att en kirurg som hinner operera mycket, som får mycket träning, den övs ju upp, dens kompetens upprätthålls och den ökar sin kompetens. Men det man har gjort är att man har tittat på hus. Man har koncentrerat på hus istället för att säkerställa att en kirurg som ska operera får det. För är det 100 kirurger som ska operera 100 ingrepp, så är det då en per man fortfarande. Så det måste vi också ha med i det här. Och sen så att effekten, att vi säkerställer bassjukvården. Och jag skulle gärna säga att det här uppdraget så snart som möjligt efter valet får ett nytt uppdrag. Det är en ny utredning där man tittar på akutuppdraget. Vilket akutuppdrag ska vi säkerställa att hela befolkningen får tillgång till i hela landet? Ja, jag håller med mycket det Heidi säger. Jag tänker också att någonstans, vi har varit positiva till att den riktigt högspecialiserade vården behöver göras. Alltså, ska vi kompetensförsörja där så kommer vi behöva koncentrera viss vård. Själv hjärtbarns förälder, den är väldigt koncentrerad redan idag och ger väldigt goda resultat. Men jag vill också säga att vi hamnar gärna i kirurgin. Det finns annan högspecialiserad vård som också behöver. Alltså ta den stora utmaningen vi har är faktiskt människor med komplexa behov. Med behov av rehab, omvårdnad, palliativ vård och så någonting mer. Det är de vi har svårigheter att hantera i svensk hälso- och sjukvård idag, så som det ser ut. Så jag tror att man behöver fundera både kring, inte bara kring huset, men hur kan vi som kompetens komma ut och hur kan man använda den kompetens som vi koncentrerar för att också kunna följa upp bassjukvården, tänker jag. Att flytta ut oss, att vi är där personerna faktiskt finns. Jag tror man kan fundera på olika sätt om hur man hanterar den koncentrationen. Är det koncentrationen och kompetensen, alltså professionerna vi koncentrerar och använder den koncentrationen till att faktiskt kvaliteten blir bättre? Ja, men hur kan vi använda den i den basala hälso- och sjukvård som också måste ges? Så att jag tror att vi hamnar liksom i någonting kring kirurgi, och jag tror att vi ska inte förglömma att det finns ganska mycket annan. Vi måste bredda begreppen. Ja, du måste bredda begreppen, tror jag faktiskt. Jag tror det är jätteviktigt att vi gör det. Och det gäller att ha många tankar i huvudet samtidigt. Peter, patient. Ja, jag vill gärna komma tillbaka till kirurgin. Jag ber om ursäkt för det, men barnhjärtkirurgin koncentrerades i mitten på 90-talet. Då hade vi mortalitetssiffror, det vill säga dödlighet 30 dagar efter operation, som låg någonstans mellan 10-14% på 4-5 olika ställen i Sverige. Politiken tog väldigt lång tid på sig att
faktiskt bestämma att nu ska vi koncentrera. Sen gjorde man det till slut. Idag har vi en mortalitet med mycket svårare operationer som ligger någonstans kring 1%. När man pratar med kirurgerna så säger de, vårt uppdrag är inte att komma ner till 0% i mortalitet. Det är alldeles för enkelt, för då tar vi inte de svåraste fallen. Utan vi måste faktiskt utveckla och ta de svårare fallen. Därav måste vi ha mortalitet. Men jag håller med om att man måste ta in de patienter som har många fler behov än bara ett enda behov. För att det kan inte vara så att jag som patient ska behöva åka 50 mil till olika ställen på grund av mina olika behov. Och där kom, jag skulle säga så här, att du avslutar väldigt bra och leder över till nästa fråga som handlar just om riskerna och konsekvensanalysen. Vi har varit inne på det. För det är ju lite så att skulle vi då, ja, men har man flera delar som behöver åtgärdas, man kan ju liksom inte dela på sig om vi nu liksom, om man hårdrar det. Lärandeprocessen som vi har varit inne på blir ju väldigt märklig diskussion när vi pratar om geografiska enheter i ett digitalt, en digital värld där vi faktiskt i många andra delar lär oss mycket mer på andra sätt. Vad är då koncentration? Jag tror att den måste finnas med när vi diskuterar riskerna och konsekvenserna och framförallt huret. Men för att liksom lite rama in nästa del så vill jag ha nästa film och korta intervju med Louise som vi får höra hennes syn på detta. På vilket sätt tror du att nationellt koncentrerad vård kommer påverka den befintliga? Jag tror att det finns risker att om vi går längre med den här koncentrationen av den högspecialiserade vården så finns ju risker att den påverkar även primärvården och akutsjukvården. Den elektiva vården också hänger ju ihop med det här, alla de här delarna. Vi behöver se mer till hela flödet, anser jag. Och vi behöver också se till att det finns en lärandemiljö överallt i landet. Inte bara där vi placerar den här högspecialiserade nationella vården. Utan också i Västervik och i Örebro och i alla, överallt i landet behöver det finnas den här lärandemiljön. Och då kan det också vara viktigt att det finns de här högspecialiserade, väldigt duktiga läkarna tillgängliga där. Tänker jag att vi börjar lite tvärtom. Peter, du avslutade lite med de risker du ser. Det vi pratade lite också innan om att om du har vissa åtgärder som måste göras på ett sjukhus någon annanstans så kanske också vad händer med köerna? Vi kommer komma in till politiken med ködiskussionen snart också. Men vad händer med det om alla ska... Alltså jag vill föra in en annan risk som jag ser och det är de här, inte läkare och sjuksköterskor utan fysioterapeuter, psykologer, människor att prata med vid sidan om som du kan ha behov av och där det åtminstone ska finnas individer som kan ta upp din oro och som kan förstå den och hjälpa dig på vägen så att säga. Och där tycker jag det är viktigt att man från det politiska styret har med sådana riktlinjer så att det inte blir så som med barnhjärtkirurgin till exempel. Där lovade sjukhusen guld och gröna skogar men det följdes inte upp och det blev inget guld och inga gröna skogar överhuvudtaget. Och detta är medskick till Socialstyrelsen som måste se till att det liksom nu när vi ska implementera att helheten kommer med. Mm. Så det är väl ett tydligt medskick om de ser filmen eller oss här. Lyssna nu. Nej, jag tänker att man måste liksom kunna hantera akuta åtgärder, måste kunna tillhandahålla det lite överallt i landet faktiskt. Det är ju det som den basala akuta omhändertagandet måste kunna ske. Men du måste också kunna ha en vårdkedja med rehabilitering, hemsjukvård, liksom helheten där. Och den får du ju inte i det koncentrerade. Det är det man tappar. Jag själv är ett hjärtsjukt barn hemma och vet precis hur det där fungerar. Någonstans så tappar du liksom eftervården och att de här multisjuka, de finns i en verklighet. Min dotter har gått i skolan hela sitt liv och har anpassat sig efter högspecialiserade sjukhuset som är öppet mellan 8 och 15. Alltså, och det där tror jag inte man kommer att acceptera i framtiden. Utan att verkligen titta på hela vårdkedjan. Vad behövs i den här vårdkedjan och hur kan man se till att alla kompetenser finns till? Jag brukar citera hennes läkare som säger att nu har jag varit inne och gjort mitt.
när han opererar henne. Nu gäller det att teamet som är efteråt kan vårda, annars kommer hon att dö i alla fall. Och någonstans där hänger det ihop. Hur får vi till att kompetensen faktiskt i det fallet koncentreras, men ändå att det finns en kedja som kan följa upp? För det tror jag är jätteviktigt. Så man missar det också på... Man missar det också även när man koncentrerar. Ja, det gör man. Man missar hela kedjan. Och att de faktiskt finns i ett normalt liv och ska göra sina vanliga saker som de alltid gör, utan att behöva vara anpassade till exakt de där tiderna som är akutsjukhuset. Och lärandet, alltså jag måste ändå ställa den här frågan med lärandet, för det är ju också det att om vi helt plötsligt får massa, om vi nu pratar det geografiska igen, och så försvinner det massa kompetens koncentrerat, det man ändå vet att man lär sig av det dagliga kontakten med andra som gör andra saker och man stöts på, förlorar man inte det i en sån här... Titta på dig, Heidi. Jo, men det är en utmaning. Vi kan ju titta på andra länder som har jobbat med nationella kompetenscentra där man ändå kanske koncentrerar arbetet, men man är väldigt duktig på att sprida det igen. Sprida exempel. Och det är lätt accessible, alltså kunskap. Och så som vi hörde här med digitaliseringen, att vi kan få tillbaka realtidsdata, det vill säga jag skickar iväg en patient, men jag kan få dens data tillbaka, följa hur den går, så att när patienten kommer tillbaka till mig så är jag redo. Men här behöver vi bygga in lärande i strukturen. Vi behöver också på en nationell nivå planera vilka kompetenser behöver vi, hur ligger vi till? För varje enskild sjukhus kanske inte kan ansvara för att landet försörjs med patologer eller kompetens på patologi. Och där skulle jag gärna säga att Socialstyrelsen del får ett utökat uppdrag till att ännu tydligare kartlägga hur många dietister finns i pipeline, hur många fysioterapeuter kommer vi ha om 3 år. En inventering egentligen. Och så att vi kan följa det här i realtidsdata så vi kan planera bättre. Och självklart sammanhängande vårdkedjor är jätteviktigt. Och så vi ser hur många kirurger har vi om 3 år, hur många hematologer behövs om 6 år. Och där behöver vi ha att professioner kommer in och sitter med Socialstyrelsen och säger att ja, vården kommer att se så här ut sannolikt. Då skulle behoven kanske vara de här. Så att vi på nationell, vi är en befolkning på 10 miljoner, vi skulle kunna hjälpas åt att samköra de här uppgifterna så att inte alla, varje landsting ska försöka räkna hur många har vi i pipeline. Och sen, så lite bättre dimensionering vad gäller på kunskapssidan och säkerställa också utbildningsmiljöerna. Vi behöver ju då, ska en kirurg upprätthålla kompetenserna tillbaka i kirurgin eller en annan specialist upprätthålla kompetensen, då behöver ju det byggas in i de systemen så att man exponeras för de sjukdomsbilder som man ska kunna ansvara för. Och inte minst måste ansvaret tydliggöras. Vi har ju samtidigt, SBU tittar ju på värdet av kontinuitet exempelvis. Ja, hur ska vi säkerställa att det finns en kontinuitet i vårdkedjan, så som ni påtalar, och att någon är ansvarig? Vi jobbar ju idag med medicinsk ansvarig läkare, att man vet vem som är den ansvarige, så patienten inte har 14 olika att förhålla sig till. Jag ska släppa in Sina och Peter innan jag får in... Det vi har sett har varit svårigheter, det är också att man har kanske något strukturellt i Socialstyrelsen som tittar på kompetenser. Men jag tror man behöver samordningsorgan även lokalt, där man får ihop universitet, arbetsgivare, man får ihop professionerna som faktiskt behövs. Man bygger en kompetens också utifrån, inte bara här och nu. Det är väldigt mycket här och nu. Utan vad behöver vi om 5 år? Och hur ser det ut om 5 år? Vad tror vi kommer med digitalisering och e-hälsa? Och att kunna vara det där stödet till själv. Hjälp som många av de här överlevarna, säger jag, som fördog, vill ha. Och någonstans där tänker jag att jag tror man kommer att behöva ha samordningsorgan lokalt för kompetensförsörjning. Det räcker inte, för idag gör ju universiteten, de lägger upp sin egen planering. Det är inte alltid det funkar ihop med vad behovet är. Så jag tror att där kommer det att behövas. Det kommer inte att räcka med det nationella. Nej. Det är jag helt övertygad om. Vi kommer komma till hur-frågan, för denna är ju, vi pratar ju silos i parti och minuter, och det här är vi kanske... Ja, här är man duktig på silos. Nu kommer jag in i en silo igen då. Då är jag tillbaka på kirurgen. Vi har svenska kirurger som åker ut i fattiga länder, både från Göteborg och från Lund, och konstaterar att barnen dör efteråt. Ja, de måste ta med sig intensivvårdssjuksköterska och så får de barnen att överleva en stund. Sen måste man ha med sig nästa grupp så att säga och lära ut, så att det inte bara kirurgen som är den viktiga, utan det är faktiskt ett helt team kring kirurgen.
hur säger liksom, vi har från Region Skånes sida, där är viss redan koncentrerad vård kring ortopedi. Tack. Det är helt lätt här med alla ord. Men vad ser ni med riskerna och liksom där ni redan har varit och med denna nya lag som träder i kraft? Vad ser ni som de största riskerna och utmaningarna? Ska då, du börja den här gången? Tack. Alltså för Skåne, en koncentration hade inte blivit så farlig för Skåne, därför att vi har ju rätt så stor befolkning, 1,3 miljoner människor. Så hade man, går man och koncentrerar mer sjukvård, så kommer den ju att koncentrera sig till de större städerna, större regionerna. Men här har vi ju då en diskussion, tycker jag, som är viktig. Vi har ju stad och land, vi har 21 landsting. Det är också rimligt att när vi funderar i de här termerna att se till så att hela Sverige kan ha en hyggligt bra utvecklad sjukvård. Inte bara den nära vården, utan det är precis som ni säger, det hänger ihop. Om man ska klara akutuppdraget, om man ska klara viss mer specialiserad vård, så måste man ju ha hela kedjan. Och för att det blir lite upprepning, men tänk jag själv. En sjuk människa som har kanske många diagnoser, kanske neurologisk sjuk, MS, Parkinson eller någon annan typ av neurologisk diagnos, bor ju ofta på ett särskilt boende i en kommun. Och ett förlopp är ju att det finns skov, att man blir lite sämre helt plötsligt, och då måste man in till specialisten, till specialistmottagningen, och få kanske fundera på, ska vi sätta in någon annan medicin eller någon bromsmedicin, eller ska det vara något annat hjälpmedel? Har man då koncentrerat alldeles för mycket av neurologerna på till bara vissa punkter, så har vi ju massa kommuner som fortfarande har människor som har de här diagnoserna på det särskilda boendet i den lilla kommunen, men som då måste i vardagen förflytta sig väldigt långt. Så det kan ju, och det är precis som Sineva är inne på, alltså i så fall måste man tänka igenom, vad är det för typ av vård vi koncentrerar, så att hela kedjan hänger ihop. Rehabiliteringen är ju inte minst jätteviktigt när fler och fler överlever cancerdiagnoser. Man dog mycket i högre utsträckning tidigare av cancer, man överlever längre idag, men man har större behov av rehabiliteringen efter en cancerinsjuknande. Så det är ju jättesvåra frågor där det är lite skillnad på de här höftlederna som man kanske bara gör då två gånger i livet, en på varje höft. Då har ju faktiskt människor en större benägenhet att resa lite längre för att få sin höftledsoperation. Det har vi ju tittat på i Skåne, att vi har ju koncentrerat mycket till Trelleborg och Hässleholm i större volymer. De har fått en särskild profil på sina sjukhus när det gäller just höftledsoperationer och knäplastik och den typen. Ja, då är ju människor ändå beredda att, ja, men när jag behöver byta min höft, då är jag beredd att åka kanske 6-7 mil för det ingreppet. För det är en eller två gånger i mitt liv. Och det är ju väldigt avgränsat, och där behöver man inte ha rehabilitering på samma sätt. Men en cancersjuk eller någon neurologisk, det är ju en annan typ av och skulle man inte säga att vissa av de här grejerna som är mycket längre behandling, där du kanske också vill ha tillgång till dina anhöriga. Precis. Blir ju väldigt mycket mer komplicerat om du måste åka. Och jag vet att detta, nu är ju Malmö och Lund inte jättelångt ifrån varandra, även om man ibland undrar vad, för det är liksom, ja, det är väl runt jorden och minus två. Så jag förstår ju de som då blir skickade till Malmö från Lund, det blir ju katastrof. Men allvarligt så är det ju så att de som har återkommande tycker ju det är jobbigt att åka den lilla biten. Och min poäng här någonstans är, hur vet vi vad som ska då koncentreras och inte? Liksom, är det tydlighet med att, ja, nu tar vi höftleden, låter ju ändå hyfsat liksom. Men har vi det? Nej, men jag den svåra frågan för Anna-Lena att svara på. Ja, nej, alltså, ja, jag tänker att det kanske inte är en jurist som ska svara på det, utan kanske någon som har en medicinsk kompetens. Men det är klart att vi har tankar om det här. Jag tycker många har tagit upp det som man kan se som farhågor, alltså kompetensförsörjningen. Hur långt ska man åka? Vad ska man åka för? Och jag tycker också att det handlar om en kedja för patienten. Om man ser ut medborgarperspektiv, så handlar det också om någon ska också upptäcka det här. Någon ska kunna ställa rätt diagnos. Hur ser vi till att vi har kvar rätt
kompetens i primärvård på våra länssjukhus. Så att, och jag menar, vad händer med den? Och det vi har varit egentligen lite bekymrade över, skulle jag säga. Vi tycker det är bra att koncentrera. Vi tror att det blir bättre om man sammanfattar det. Men det är väl kanske volymen, alltså den stora volymen, den stora procenten och tidsaspekten som jag känner är ganska... Visst, jag förstår att man tycker att det har tagit för lång tid. Jag antar det. Och jag ser ju också till det arbetet vi har gjort i Skåne. Där har vi ju, det har också tagit lång tid. Vi har ett samarbetsområde. Vi har 15 samarbetsområden, 10 av dem rör sjukvård. Men det tar tid för att vi har styrgrupper med politik, styrgrupper med tjänstepersoner, styrgrupper med profession, dialog med fackliga. Och det blir ju också å andra sidan då, när man väl bestämmer sig, så blir det ju bra, så att säga. Eller men för det mesta, jag bara fråga, vad är det som, för bara lite en fundering, för du, vi pratade, när vi pratade om det så kom tidsaspekten och i den dokumentärfilm som sändes här för några veckor sedan, så var det också tidsaspekten. Men vad är det som, alltså vad är det man vill skynda på? Är det själva centraliseringen, koncentrationen, eller är det faktiskt att vi ökar kvaliteten? Där jag tycker ju jag hör att det är viktigt att snabbt centralisera. Återigen, som Louise var inne på, vi kan inte bara, det är ju inte, åh, nu är det, nu gör vi lite digitalisering här för det är ett buzzword, eller nu kör vi lite centralisering och sen har vi glömt att ta reda på vad är det vi ska använda det till för. Och att glömma alla de verktygen. Eller är det alltså, min fråga jag, är, och det är ju jag kan ju inte svara på Socialstyrelsens intentioner, men jag kan ju tänka mig att man har förhoppningen om att det ska leda till en ökad kvalitet och att det är därför man vill snabba på utvecklingen. Och det är klart att det gör man kanske, men det man inte får glömma är det som man tar upp här. Alltså, vad händer med det som blir kvar? Hur tillhandahåller vi kompetensen? Hur blir vi en attraktiv arbetsgivare? Det finns många frågor. Hur påverkar det till exempel förlossningar och annan akutvård? Som är, visserligen vet man ofta när det är dags, så att säga, men det kan ju bli ganska akut. Vi hade ett exempel just på det i, från en av de sjukhusen som togs upp i den här dokumentären, om en förlossningsskada som tack vare att man hade kirurgi-expertis kring, det var ju tarm och tarmcancer, då kunde de hjälpa det. Men om precis. De då skjutsas ut, så har du inte det längre. Och då är frågan, som de sa, ska vi då strunta i förlossningen också? Så den är ju otroligt viktig att ta med sig. Hedde, du viftar där innan vi går över på huret. Ja. Jo, man ska ju tänka på det att hälso- och sjukvård är komplex verksamhet. Man brukar säga att landa en raket på månen är ganska enkelt jämfört med att styra hälso- och sjukvård, för det är så komplext. Och det är ju det. Och det här är ju typexemplet där man rycker en liten del av sjukvården. Den är inte jätteliten, men en del som någon ska fatta ett beslut om, medan någon annan ska fatta beslut om andra delar av sjukvården. Och här har vi väldigt många kockar med och fatta beslut, och vi har inget samlat mandat för ansvaret för helheten. Så. Och därav ser vi att det är också ett feltänk det här att vi koncentrerar för att det vi koncentrerar blir bättre, men det är ju helheten som ska bli bra. Vi måste också se att akutsjukvård, det är ingen enkel sjukvård. Det är rätt komplicerad sjukvård. Den som står där och ska ta hand om befolkningens behov av, när som Karl-Johan sa, den här basala nära vården, den måste ha en hög kvalitet. Vi måste säkerställa det till hela befolkningen. Och det verkar ju falla bort här i det hela. Och det här är ju som sagt, alltså vi har 45 minuter på er och ni märker att jag liksom lite stänger av från, egentligen skulle jag ju vilja att alla ni var inblandade i den här diskussionen, men vi är ju, det är ju många spelare som det är, och framförallt om vi ska liksom, vem har egentligen ägande och vem tar emot våra fantastiska förslag. Men jag hoppas ju att vi efter detta skulle kunna samla ihop ett gäng och säga nu gör vi kommer på en bra plan här, och så skickar vi upp den till vem som nu ska ta den där. Liksom. Ja, det är ju det. Exakt. Ja, precis. Men det kanske vi kan komma på. Men vi ska avsluta samtalet kring lite huret faktiskt. Och hur skulle vi kunna göra? Och jag hoppas att kunna kanske spela in någon fråga. Så en avslutande film med Louise. Jag får upp henne på skärmen här. Hur vill du att man ska gå vidare med specialiserad, koncentrerad vård i framtiden?
Jag tycker det är viktigt att man har, som jag sa, två tankar i huvudet samtidigt och inser att en del av vården kan behöva specialiseras medan en del av vården behöver vara kvar runt om i landet och finnas tillgänglig runt om i landet av olika skäl. Det har också inte bara med patientens upplevelse av tillgänglighet att göra utan också det har med frågor som arbetsmiljö, lärande, forskning att göra att den här kompetensen finns runt om i landet så att vi inte får en uppdelning i ett A- och B-lag. Vi har redan sett i akademin där vi har haft excellenssatsningar på 90-talet och 00-talet vad effekterna av de satsningarna har blivit. Och då är det utvärderingar som visar att det har lett till en utarmning av de andra miljöer som inte har fått de här extra satsningarna medlen. Och samtidigt har de här miljöerna för excellenssatsningarna också fått problem med att man inte har drivit forskningsfronten så hårt längre. Man har blivit lite nöjda. Vi har också sett exempel på en genikult på vissa håll och det är en del som menar att det förklarar Macchiarini-skandalen. Att vi har de här excellenscentren gör någonting vid kulturen i hela sektorn. Så man behöver fundera flera gånger innan man skapar ett A-lag och ett B-lag. Och istället att man tänker då på helheten. Vad gör vi helheten vid vårdprocesserna, vid patientens totala upplevelse. Inte bara det rent medicinska utan det totala. Och ja, på andra sätt, hela forskningsmiljön, arbetsmiljön, vad det betyder för hur människor trivs och därför presterar. Det finns ju också det här problemet att om vi har väldigt duktiga läkare som kan göra svåra ingrepp, då behöver det också finnas en lärande miljö runt dem så att andra läkare hela tiden lär sig upp. Och att man fostrar den här kunskapsspridningen i verksamheten. Det är inte givet att man gör det bara för att man är koncentrerad på det här viset. Snarare ökar det egentligen riskerna på andra sätt. Okej. Nu gjorde vi ju inte frågan enklare här, känner jag. Utan nu komplicerar vi den ännu mer. Men det är ju en väldigt komplicerad fråga såklart. Och lite som hon säger, vi måste hålla lite, liksom, lite fler tankar i huvudet samtidigt. Kanske fler än två till och med. Nu är ju ni några representanter från olika intressegrupper. Här sitter förmodligen väldigt många fler. Vi vet att till och med inom skråna, alltså inom läkare, så har vi massa olika åsikter. Vi har många som tycker olika. Måns Roséns utredning Träning ger färdighet som ligger till grund för detta. Nu fick den kritik för massa delar i statistiken, men någonstans så är det är ju en sida av det. Hur ska vi liksom se, nu är det en lag, vi har ju hört lite medskick att vi kanske ska ha ett nytt uppdrag med akut sjukvården, kanske en övergripande, vem är egentligen ansvarig för detta? Men vad gör ni, vad ska vi göra? För det är ju någonstans vi vill alla måna om att vi får en bättre vård och att vi klarar dem som är svårt och allvarligt sjuka. Och hur gör vi detta samtidigt som vi inte tappar nivån så att det blir liksom en jämlik med ganska kass sjukvård där i botten. Mm. Du viftar. Jag viftar för du sa att man skulle vifta om man hade någon bra idé. Bra. Ja. Nej, men det är så här att vi tittar ju nu mycket på då, i det här perspektivet att man ska flytta patienter till noder, färre noder. Man kan också vända på det och fundera på vad är kvalitet? Kvalitet kan vara att, tycker jag, att man ska kunna ha vård i relativt i sitt närområde där man bor. Sen så kan det vara närsjukvård och det kan vara specialiserad akutsjukvård. Men om man tänker så och vänder på perspektivet, vad är det då vi behöver om vi ska få kirurger och andra att få träning ger färdighet? Ja visst, då behöver man en kritisk massa, man behöver operera ett visst antal. Men man skulle också kunna tänka tanken ibland att kirurgen och läkaren flyttar runt lite grann och opererar på mer än ett ställe än att det är patienterna som förflyttar sig. Men det är ju liksom det andra perspektivet. Sen säger jag inte att det ska vara exakt på det sättet i alla. För viss högspecialiserad vård, rikssjukvård, så kanske bara ska vara på ett par, tre ställen. Men om vi pratar om den lite större bulken, det är inte givet att det alltid är patienterna som ska flytta på sig. Utan det, för ja, men det är ju ett förslag att man faktiskt ser över lite grann. Hur skaffar man den där träningen? Mm. Det är ju egentligen svar exakt på frågan. Mm. Peter, nu får man lyfta i. Jag tycker det här är oerhört viktigt. Och framförallt till Socialstyrelsen som alltid brukar glömma bort att barn inte är små vuxna. Utan barn är barn. Och barn behöver en speciell sort av läkare, nämligen barnläkare.
Och det där är viktigt att inte tappa bort så att man tror att man kan använda de vuxna läkarna även på barn. För det kan du faktiskt inte. Mm. Återigen, differentiera och se de olika patienterna. Ja. Yes. Anna-Lena, nu hoppas jag att jag får det här. Ja, nej, men jag tycker att en sak som man skulle kunna fundera på när man tittar på i vilken ordning man gör sakerna är väl kanske att vi har haft ganska mycket diskussion om det politiskt. Varför ligger primärvården så långt ner? Kanske man skulle börja där. Så, för att det är någonstans där vi som patienter också börjar. Och det är också där vi åtminstone i Skåne har stora utmaningar framåt. Med resursbrist och annat som vi givetvis försöker åtgärda. Men det ser likadant ut på fler håll. Det är väl en sak. Sen tänker jag också att när vi kan se vad vi har för framgångsfaktorer i det vi redan har gjort, så ser vi att det handlar om att vara överens på olika nivåer, politiskt till exempel. Det handlar om att tjänstemän och ledningar och också professionen känner att det här är bra, det här är någonting vi ska göra. Förslagen kan ju till och med komma och inte så sällan komma ifrån professionen. Och då blir det ju också en idé som alla känner sig bärare av och tycker är bra att göra. Så att det är väl en ingång som... Det är väl därför det tar lite tid. Sen behöver det kanske inte ta riktigt så lång tid som det har gjort. Men, Jag tänker att kontinuitet och samordning är ju bland det viktigaste för avgörande för patientsäkerheten. Det är ju så, det vet vi. Och jag tänker att någonstans för att vi ska lyckas med den här koncentrationen av vården så funderade jag jättemycket när den tv-grejen som du nämner kring Måns, så tänkte jag så här, hur gjorde man den utredningen och vad var det man skulle kunna gjort annorlunda? Jo, man träffade oss en och en till exempel. Det var en sån där grej som jag funderade på efteråt. Ja, om man satte oss i samma rum så kanske vi också kunde prata om hur ser vårdkedjan ut för de här patienterna? Hur skulle det här kunna se ut? Alltså det finns ett sätt att göra en utredning på. Den gick fort och den gick liksom i stuprör. Man träffade oss och sen träffar man Läkarförbundet och sen träffar man dem och dem. Ah, så. Det där tror jag. Alltså sätt oss i samma rum. Vi kan mycket väl många gånger komma överens om. Jag tror också att det är viktigt att det inte handlar om lokalpolitiken som ska styra eller enskilda professioners vilja ska styra, utan det här gör vi ju faktiskt för att patienten ska få den allra bästa vården. Det måste vara utgångspunkten, tror jag, i den här frågan, och därför är det också, tror jag ju på, att om vi faktiskt pratar ihop oss så kan många av oss som har funnits i vården berätta att jo, men det här går att koncentrera. Jag åker från Island för att bli opererad i Lund med mitt hjärtbarn, för jag vet att teamen där har bäst överlevnad. Och då spelar det ingen roll att jag behöver åka. Om jag bara vet att när jag kommer tillbaka till Island så får jag också hela kedjan. Så att någonstans tänker jag att verkligen försöka prata ihop oss kring vad ser vi är möjligt och inte möjligt. Och det vi inte gör i Sverige, det är när man testar en ny medicin, ja, då utvärderar man och vi följer upp patienterna. Testar vi något organisatoriskt så finns det ingen lagstiftning som säger att det här måste utvärderas eller prövas. Och det där har jag funderat jättemycket på. Man prövar nya saker organisatoriskt och inte har en utvärdering kring det. Någonstans påverkar faktiskt det patientens förlopp och hur patientsäkerheten ser ut. Så det där måste vi börja fundera över när vi nu organiserar vården. Vad behöver vi följa upp för att det där ska bli bra? Där tror jag finns en nyckel. Är det en kort replik på? Ja, det är en kort replik. Ja. I det där rummet med er vill jag gärna vara med också. Absolut. Jag tror att patientföreträdare är viktiga i det här sammanhanget. Jag tror att du sätter väldigt mycket finger på det. Och det är ju det. Ibland tenderar man ju i liksom en beslutsfattare perspektiv att glömma bort den vi pratar om. Ja, som jag sa tidigare, vi behöver ju ha en utredning som säger vilket akutuppdrag, vad ska vi säkerställa att befolkningen har för akut tillbud, erbjudande över hela landet. Det måste till hakas på. Sen så måste vi också ha den politiska ambitionen att vi ska ha en fullt utbyggd primärvård till hela landet oberoende av var man bor, och man ska liksom, landstingsgränser ska inte göra att man får olik vård på något sätt. Jag tror inte det uppfattas som rättvist av befolkningen att bor du på ett ställe och ett postnummer får du vänta 3 månader, bor du på ett annat postnummer får du vänta 3 år på en sak. Liksom, där måste vi ha en diskussion om det. Det behöver kanske inte vara lika vård, men man måste inse att de har olika muskler, de huvudmännen här. Och samtidigt med det skulle jag också vilja se att vi tittar på investeringsbehoven, för det är några landsting har större muskler och kan försörja och köpa in apparater som behövs, och andra landsting har stora problem med att göra de investeringarna. Kanske bör vi
liksom ha en diskussion där man möjliggör någon form av diskussion kring det här. Sen så måste vi också alltså säkerställa just att den nära vården som våra politiker här säger att den uppvärderas, för den är så viktig, den måste finnas där, den måste vara tillgänglig, den måste vara en trygghet för befolkningen. Vi får inte tappa bort det. Vi kan säga att vi har excellens och man har bra överlevnad efter en viss behandling, men den här tryggheten där befolkningen verkligen litar på att jag får den vård jag behöver, den får vi verkligen inte tappa bort. Nej. Sista korta ska jag... Nej, det är ju också så att befolkningen blir ju större och inte mindre, eller det blir inte färre. Och det är klart att när vi var i början av 1980-talet 7 miljoner, nu är vi 10 miljoner och snart är vi 12, 13, 14, 15 miljoner. Det är också det att vi då koncentrerar vi för mycket och sen så blir vi fler människor. Det måste man också fundera kring. Man ska också fundera på historiskt. Det som var högspecialiserad vård igår är absolut inte högspecialiserad vård idag. Så att det är en rörlig materia vad som är högspecialiserad vård. Och med den teknik och den forskning som vi har idag med biologiska läkemedel och man vässar sig hela tiden på olika sätt, så kanske det vi idag pratar om ska liksom koncentreras, inte alls skulle koncentreras om vi hade haft facit om 10 år framåt. Så att det är väl klokt att inte springa för fort heller, bara för att det nu råkar vara lite modets nyck ibland, att liksom allt blir jättebättre, mycket bättre om man koncentrerar det. Men det blir det inte. För storskalighet är inte alltid lika med att det blir bättre. Det kan bli längre köer, det kan bli längre ifrån och så vidare. Så att det är en komplex fråga. Och där måste vi sätta punkt. Jag vill medskicka, och sedan vi har redan pratat, jag tycker din idé är jättebra. Med de inspelen som vi har hört från alla er, låt oss ses och sätta oss ner och diskutera på riktigt utifrån patienterna, utifrån de som jobbar dagligen på olika delar med alla de olika kunskaperna, erfarenheterna, med våra gränser, oavsett om det är svenska eller andra, Island. Varför kan vi inte jobba mer, lyft blicken då, och lokalt och globalt? Men jag tror, jag är beredd att ta det där mötet, så det är ju sånt jag jobbar med. Så vi är två, är ni med? Och är det någon annan som vill vara med och lösa det här, så höra mig. Jag är helt allvarlig, det är ju sånt här jag gör. Superviktig fråga, jättekul att starta med detta. Stort tack till panelen och tack, trots att jag inte släppte in er, tack för att ni var här.